Hej och varmt välkommen till ännu ett avsnitt av Hudik Peoples husbilsresa. Vi befinner oss på en resa genom Europa och lämnar precis Italien på väg hemåt. Men naturligtvis kommer vi besöka massa nya platser även på hemresan. Nu ska vi stanna i Österrike för natten. Vi ska försöka hitta ett guesthouse för vi ska äta en riktigt smaskig wienersnitzel som vi jagat ända sedan avsnitt 2. Ja, vi får se hur det går. Sen åker vi vidare till Tyskland. Ja, i alla fall, kul att du är här och hoppas att du följer med oss på hela vår resa. Har du inte sett tidigare avsnitt så spana gärna in dem också. Prenumerera, gilla, skriv en kommentar så hjälper ni oss att göra vår kanal ännu bättre. Tack! Här bor jätterikt folk med egen vattenrutschkana och allt. Det här är i norra Italien, men det kunde ju lika bra vara Österrike. Men alltså vilken otroligt fin natur, både Italien och Österrike. Helt fascinerande att åka genom alla fina landskap. I Hudiksvallen äventyret börjar. Anders, Anneli och hunden Kalle. I husbilen rullar vi mot stjärnor. Semesterdrömmar vi följer dem alla. Husbilar, vägen är vår. För frihet vi bara drar. Genom natt och dag så klar. Vi finner nya äventyr. Mot stjärnor vi far. Med hjärtan så glada. Under himlens klara. Blir minnet till skatter. Och jag vet att det blir mycket bilkörning nu igen, men jag vill bara visa hur mycket lastbilar det finns i Österrike. Alltså vi är beskonade i Sverige. Det finns lika mycket i Tyskland och Italien då, men kolla här alltså vilken mängd lastbilar. Sväng höger för att fortsätta på Bahnhofstrasse. Sedan ligger destinationen till höger. In här. Där. Om 100 meter, gör en U-sväng. Gör en U-sväng. Sedan sväng vänster för att fortsätta på Bahnhofstrasse. Nu är vi på en camping i Österrike. De är inte känd för att vara billig här. Det ser ut som en ställplats. Ja, det är ju fint, men det ser mer ut som en ställplats. Kostar 502 kronor per natt. Ja, det var en jättefin och trevlig liten camping. Och hon som hade det, hon var helt underbar och rolig tycker jag. För när vi skulle fylla i papperna för incheckning så undrade Stumpen vad birthday betydde. För han är sämre på engelska än mig till och med. Så jag fattar inte hur han hamnar på incheckningen med mig. Men så började hon sjunga Happy birthday to you, happy birthday to you. Men inte fattar Stumpen det, så han frågade mig, vad fan är det med kärringen, fyller hon år eller? Nej, du ska fylla i personnumret ditt. Jaha, Sen stod det ju birthday igen och då undrar han ju varför. Så jag förklarade att det var Fimpens personnummer som skulle skrivas in då.
Ja, inte fan vet jag när hon fyllde år, sa han. I didn't know, sa han till hon i reception då. Så hon bara, but I know. Så tittade han på mig. Hur fan kan kärringen veta när Fimpen fyller år? Då kollade hon i passet som låg bredvid och läste upp siffrorna, så det var lite roligt. Ja, hur som helst, området runt omkring var inte så lockande och inte gick det att få tag i någon snitsel heller, för alla guesthouse var stängt på vardagar. Så dagen efter åkte vi vidare till Tyskland. Ja, ska de stanna? Nej, man skulle bara gå ut. Bara åka buss i Tyskland heller, tog inte kort. Men nu ska vi åka och ta snitsel i alla fall. Buss in till Rauen, vad heter det? Bamberg. Bara trycka på plats, biljett så går det. Ja. Ja, vart ska du? Ska vi titta oss ut inne då, eller? Nu ska vi äntligen få snitseln i Tyskland. Som vi har jagat över hela Europa. Jag bad Anneli titta istället. Då var det inte fullt. Jag tror jag smakar lite på ölen. Varför? Men jäklar vad god ölen var. Godaste öl jag druckit någon gång, tror jag. Godaste ölen jag druckit, så nu ska vi köpa den här när vi kommer till Sverige. Ja, det här är vi värda efter en sån här dag. Så vi spelar 41 mil 10 timmar. Nej, 8 timmar. Ja, 8 timmar. 70 bilen 8 timmar. Lilla hunden. Fråga andra pappan den där knäppisen om man vill ha bullfika. Bullfika. Va? Ketchup. Men det var inte ketchup kvar. Damerna först. Även i Ljusnä. Ja, ser du när jag blir med mig? Eller? Ja, men jag blir väl efter ett då. Alltså vilken mysig restaurang. Det är lite som gamla Dackos. Det var fan inte dåligt stället tycker jag. Och snitsel, vilken snitsel. Gud vad gott. Gud vad gott. Vinner tandvattnet på dig, va? Ja, Smakar bra. Måste bra. vad bra. Ja, thank you. Kul. Ja, äntligen fick jag minne av en annan servitris som var lite gladare också. Jag tror det är första gången som inte jag orkar äta upp maten. Proppmätt. Man hade lovat bättre väder. Det kommer bara regn. Det är ett hederligt gammalt lågtryck. Men vi är äntligen på väg. Så här kommer vi ner för autobahn. Genom ett regnigt Europa. Men vad gör det? Huvudsaken är att du är med.
Bamberg är en väldigt populär stad i Bayern, i norra Bayern, i södra Tyskland. De har en folkmängd på cirka 80 000 invånare. Staden har flera funktioner och egenskaper som förvaltning, och biskop, och universitet och ölstad. Så det fanns väldigt många ölpubbar här och bryggerier och sådär. Så det är en väldigt populär och fin liten stad från medeltiden. Bamberg är sedan 1993 ett världsarv. Och så har de en känd person som kommer härifrån. Willy Messerschmitt, flygplanskonstruktören, ni vet. Ringer du på det? Jag ska se om vi kommer in här. Då är det lugnt och peaceful. Jag kan egentligen allt om rosor, men jag tänkte att Anneli skulle få berätta lite om dem. De har hållit på med växter. Beskrivning: rosor är buskar som kan vara upprätta eller klättrande. De har vanligen taggar eller borst och bara i undantagsfall är grenarna släta. Bladen är strödda, vanligen parbladiga eller i sällsynta fall enkelbladiga och vanligen med stickler. De flesta arter är lövfällande. Blommorna är tvåkönade och sitter ensamma eller flockar, sällan i sammansatta klasar. Högblad 1 till flera eller saknas. Foderbladen är 5, sällan 4, helbredade eller flitiga i olika former. Kronbladen är 4 till 5, vita, gula, rosa till röda. Ståndare många i flera serier. Frukten är ett nypon och består av flera hängande nötter inneslutna i en skenfrukt. Vilda arter i Sverige, de ursprungliga rosarterna, kallas ofta vildrosor. I Sverige finns följande arter vildväxande. Daggros är glauca, förvildad filtros är tomentosa, finnros är acicularis, flitros är obtusifolia, hartsros är villosa saps mollis, kårig nyponros är cecia, kårig stenros är Dumetorum, japansk klätteros är multiflora, förvildad kanelros är majalis, luddros är keradi, nyponros är dummalis, pimpinelros är pimpinelifolia, ryssros är junsili, stenros är kanina, vesros är rugosa, förvildad västkustros är elliptica saps, inodora, åkerros är agrestis, äppelros är rubiginosa, dottertaxa till rosor. I alfabetisk ordning: 1. Rosa, Abietina rosa, Abrica rosa, Abotelagovi rosa, Öbisinica rosa, Acicularis rosa, Adenopila rosa, Agrestis rosa, Alabutensis rosa, Alberti rosa, Alexenkoi rosa, Altida gestonica rosa, Ambriotis rosa, Anemoniflora rosa, Arabica rosa, Ariensi rosa, Artensona rosa, Arvensis rosa, Oerica rosa, Baita. Tack, men jag tror att det räcker där.
Härifrån de kommer då. I Hudiksvall där äventyret börjar. Anders, Anneli och hunden Kalle. I husbilen rullar vi mot stjärnor. Semesterdrömmar, vi följer dem alla. Husbilarvägen är vår för frihet. Vi bara drar genom natt och dag så klar. Vi finner nya äventyr. Mot stjärnor vi far, med hjärtan så glada. Under himlens klara, med minnen till skatter. Mot stjärnor vi far, med hjärtan så glada. Under himlens klara, med minnen till skatter. Neptunus. Men, vad har vi här då? Röda öl då? Nej. Det måste vi prova. Oj. Oj. Jäkligt god öl. Det är livet det. Sitta och dricka öl på torget och titta på folk.
Skulpturen Meeting av den kinesiska konstnären Wang Chungang föreställer 8 hukade män i naturlig storlek. Konstverket är gjort i brons och har lackats i rött och går tillbaka till en utställning från 2013 som heter Circle, då den första gången visas i Bamberg. Men ställdes ursprungligen ut vid G8-toppmötet 2007 i Hällingedarm, Tyskland. 2016 tack vare Oberfrankenstiftung och privata donatorer förvärvades konstverket av vännerna för den internationella konstnärshuset Villa Concordia och återvände till Bamberg permanent. Det har vuxit till ett mycket populärt motiv för foton eftersom konstverket är öppet och går att gå igenom och sitta bredvid 8 männen och har på så sätt blivit en del av konstnärens skapelse. Ja, bara ett par 100 meter därifrån så hade de en minnesplats för Alexej Navalny, eller hur han uttalas, den ryssen som blev mördad. Bambados, badhuset. Vi campar alldeles bredvid. Nej, jag tror jag slutar här. Jag går och tar ett bad istället. Jag orkar inte hålla på något mer. Jag är helt slut efter alla promenader och allt öldrickande. Så vi åker vidare till nästa stad i nästa avsnitt istället. Så tack för att ni har tittat och ni som följt med ända till slutet, att ni orkar. Ni är det bästa jag har.